Tja, det är Sweepen här tillbaka med en liten video och idag tänkte jag snacka lite om just Battlefield 1, vad jag tror om det här spelet nu då när det kommer släppas snart. Och det är ju ett bra tag kvar ändå, det är ju alltså typ en månad eller någonting, något sånt där måste det vara. Jag har inte kollat exakt releasedatum här än, jag har varit mycket i skolan och andra spel och så liksom som gör att nej men liksom man hinner liksom inte kolla alla releasedatum liksom just nu och så. Men i alla fall så tänkte jag ta upp lite snabbt här vad jag tycker just om Battlefield 1, eller vad jag tror. Liksom om det som spel då nu när det kommer släppas fullt ut. Jag kan ju säga med en gång att jag tyckte själv att de lyckades liksom väldigt bra med betan. Vilket är ett väldigt stort plus enligt mig. Alltså det visst det var lite småsaker med betan och lite såna här saker. Kanske lite tråkigt att de inte hade mer banor eller någon mer game mode än vad de hade. Men alltså det är sånt där, det beror ju väldigt på. Alltså man fick ju ändå en bra känsla av spelet och verkligen så vad man tror om det. Och jag tycker verkligen att det var väldigt kul och funkade väldigt bra. Problemet var ju det egentligen det tyckte jag att det blev samma banor och man tröttnade lite på det och sen var det lite småbuggar. Sen gärna lite fler game modes där det händer lite mer än vad det händer i till exempel Rush och Conquest ändå. Jag skulle jättegärna vilja haft någon TDM-liknande sak. Bara för att det, ja, även fast det är liksom första världskriget så kan det ju vara kul att ha lite TDM och ordentlig fast-paced också. Nu är spelet väldigt fast-paced tyckte jag på betan här ändå. Väldigt bra så, men sen har det med banan att göra också så att det påverkar ju väldigt mycket. Men i alla fall, jag tror spelet kommer bli riktigt jävla bra faktiskt. Jag tror de kommer lyckas väldigt bra med det. Får väl hoppas att det finns några game modes som verkligen är ännu mer fast paced. För det här spelet är riktigt kul när det händer saker hela tiden. Det är liksom fullt kötta hela tiden. Grafiken har de lyckats väldigt bra med tycker jag. Väldigt bra känsla i spelet och väldigt, vad ska man säga, behaglig grafik. Inte för ultrabra och inte för dålig heller utan perfekt tycker jag. Det är precis lagom liksom grafik och så. Flyter på väldigt bra och väldigt bra med inställningar som det var i betan till exempel. Nu kommer det komma mycket mera grejer i fulla spelet här och speciellt nu med customization och såna här grejer och massa sånt där som gör att jag tror det kommer bli väldigt bra spelet. Jag ser verkligen fram emot det. Jag är riktigt hypad kan man säga eftersom jag tror inte jag kommer köpa något Call of Duty detta året utan jag kommer nog köra fullt ut på Battlefield. Och vi får väl se vad som händer helt enkelt. Men snyggt spel kan vi säga med en gång i alla fall. Det är väldigt snyggt det här spelet. Jag tror faktiskt det kan bli årets spel. För det är väldigt bra redan på betan. Och jag kan ja, inte tänka mig att det skulle kunna vara sämre på full release liksom. Så att jag tror det kommer bli riktigt bra. Gameplay i bakgrunden kommer vara lite blandat. Förresten, om jag glömde säga det. Lite blandat från den jag sett kanske även tidigare på andra videos. Blev lite dåligt med gameplay men det var för att jag inte hann lira jättemycket just när betan var. Och så. Men jag ser fram emot det jättemycket. Jag hoppas att de inkluderar lite mera saker. Just vapen och såna här grejer. Och lite mera conquest. Eller så här mera game modes och mappar och såna här saker. Och customization och så. Annars så ser jag verkligen fram emot det. Jag tror faktiskt det här kan bli ett av årets spel faktiskt. Eftersom det är väldigt fast paced och rullar på väldigt bra. Ni får jättegärna skriva vad ni tycker nedanför. Jag har inte så mycket mer att säga om det. Utan jag tror faktiskt det här kommer bli ett riktigt bra spel. Och jag ser verkligen fram emot det. Just nu. Och jag tror faktiskt det som man tyckte var dåligt på betan kommer nog vara förbättrat i fulla spelet om man säger så. Det är det jag tror. För så har det varit i de tidigare Battlefield i alla fall. Just med när man har fått prova lite så har det liksom varit. Jag för mig det var någon open beta på det här om jag blandar ihop det med något annat. Men i alla fall så vet jag det var lite kast i början på något av Battlefielderna och sen så löste det sig och blev väldigt bra. Så att jag tror absolut det kommer ju kunna lösa sig de buggarna som har varit och så. Men jag hoppas i alla fall ni tyckte om den här videon. Ha en trevlig dag. Bye bye.